Tack så mycket för att jag får komma hit på Världsdiabetesdagen och berätta för er om det vi gör inom vården, forskning jag håller på med också. Och kanske också informera er om att det är inte bara insulin utan också ett annat hormon som heter glukagon. Och där var titeln också, det var ju bra. Och båda reglerar insulinsekretion, eller blodglukos. Så det är både insulin och så hormonet glukagon. Och båda två behövs. Precis som, och det är också så att de samverkar inte utan de har motsatt effekt. Så att när vi har lågt blodsocker så behövs glukagon så att vi kan höja vårt blodsocker. Och när vi har för högt blodsocker så behövs insulin för att sänka det. Och insulin och glukagon är reciproka, så att insulin är lågt när glukagon är högt och omvänt. Och det regleras också av själva blodsockernivån. Och min forskning som vi håller på med i vår grupp handlar ganska mycket om att titta på mekanismerna, hur blodsockret reglerar utsöndring av både insulin och glukagon. Och även hur andra ämnen gör det. Bland annat så tittar vi på den här ön som Isabella pratade om. Det här är en elektronmikroskopisk bild på en langerhansk ö från en human donator. Och det är, Och det är från de här strukturerna, den här cellklumpen som både då insulin och glukagon utsöndras eller frisätts ut i blodet. Och vi har i våran kropp ungefär 1 miljon sådana här langerhanska öar. Och de är då utspridda, som också Isabella tog upp, i bukspottkörteln. Och det är de här langerhanska öarna som utgör den endokrina delen, det vill säga den av bukspottkörteln, det vill säga den tillverkar hormoner som medverkar till att reglera blodsockret. Och sen har vi då också den exokrina delen som är allt annat, det gula här då, som utsöndrar bukspott till tarmen. Om man förstorar det ytterligare här och så tittar närmare och tittar på en sån här langerhansk ö, så innehåller den ungefär 2000 celler. Och sen kan man gå ytterligare och då ser man dem, och det här är också elektronmikroskopi, det här är konfokalmikroskopi. Och då ser man en enda sån här, i det här fallet en betacell. Och varje sån här langerhansk ö består av cirka 60% av betaceller. Den består av 20-40 kanske procent av alfaceller. Och så består den också av något som kallas för deltaceller. Och som ni hörde tidigare så är det då de här betacellerna som sköter sekretion av insulin och som känner av högt blodsocker. Och det är alfacellerna som sköter om sekretion och utsöndring av glukagon, och de känner då av lågt blodsocker. Och så finns det också en annan celltyp som heter deltaceller som utsöndrar något som heter somatostatin. Och somatostatin är ett ämne som inhiberar och reglerar både alfa- och betacellerna, kan man säga. Jag har skrivit lite storlekar här, så man, och för att göra det lite tydligare så har jag då översatt det till att vi kan tänka oss att bukspottkörteln är ungefär som Sverige, det vill säga att den är 150 mil lång. Då skulle en langerhansk ö vara ungefär 1 kilometer i diameter, det vill säga ungefär i storleksordning av Pildammsparken. Och en enda cell i den langerhanska ön skulle då vara ungefär 100 meter som härifrån bort till jubileumsaulan. Det sätter det lite i perspektiv och man förstår lite grann på hur fina de och fina små öarna de är. Och här är en liten uppförstoring av själva betacellen. Så här har man då gjort en elektronmikroskopisk bild där vi istället då tittar på de här öarna. Vi har gjort snitt i öar och kan då titta på hur det ser ut inuti. Och då ser man, jag har markerat cellmembranet här med ett streck. Ser man cellkärnan och man ser de här massa små blåsor med svarta prickar i. Och de här blåsorna kallas för granula. Och de där svarta prickarna inuti, det är
insulin som då sen kan ta sig ut i blodbanan på olika sätt. Och de finns då i olika sådana här små blåsor, granla, insulinet och glukagonet. Så överst i den här bilden så ser ni en betacell. Och betacellen innehåller då sådana här granula som är ungefär 0,3 mikrometer. Och om vi tar det i analogi med vad jag sa innan så skulle det innebära ungefär 3 meter. Så det är storleken av skrivbordet här. Och de har då sitt insulin inuti och en sån här vit, man kallar det för en vit halo runt om. Medan alfacellen, sån här granula, är lite mindre, ungefär bara 2 meter då, eller 0,2 mikrometer i verkligheten. Och är då mycket mer elektrontäta i det här fallet. Deltacellens granula är också lite mer så där sferoida, lite vackra på något sätt. Varje cell innehåller ungefär 10 000 av sådana här granula. Och de här blåsorna, för att insulinet ska komma ut, måste då kunna fusera med cellmembranet. Och det här är en process som är elektriskt reglerad. Så både alfa, beta och deltacellerna i de här öarna, de är elektriskt aktiva, precis som våra nervceller. Så de styrs och regleras på liknande sätt som våra nervceller. Det är bara det att den stimulus som alfa och beta celler får är förändringen i glukos. Det är det som initierar den elektriska regleringen i de här cellerna. Vad händer då? Ja, de flesta vet säkert också då att när man har insulin så är det det som sänker blodglukoshalten. Och när man äter någonting så stiger blodglukos, det känner ni flesta till här. Och det här leder då till att man får aktivering av de här insulinproducerande betacellerna. Insulin stiger då i blodet, medan glukagon behålls på en låg nivå när man har högt, när blodsockret stiger. Insulin binder till muskel- och fettväv och hjälper där till så att blodsockret kan tas upp i muskel- och fettväv och för att där kunna användas som energi. Man har också ett upptag av blodsocker i levern där det omvandlas till glykogen och där det kan sparas så att man kan använda det senare. Och det här, slutändan av den här processen sen leder ju då till att man får en återställning. Så allting handlar ju om att kroppen ska uppnå någon slags jämvikt hela tiden under normala förhållanden. Så under normala förhållanden så sköter kroppen det här väldigt bra. När blodsockret stiger så har den ett system som ser till så att vi kan sänka vårt blodsocker igen. Likadant sker med glukagon, så att om vi har för lågt blodsocker, till exempel när vi motionerar eller när vi fastar mellan, eller när det fastar mellan måltider, så sjunker blodsockret. Och då stimuleras istället utsöndring av det här hormonet glukagon från de här langerhanska öarna. Och medan insulinsekretionen är låg. Och när man har en stimulering av glukagon så påverkar det levern på så sätt att glykogen frigör blodsocker. Och blodsocker kan utjämnas igen och sockerhalten i blodet återställs. Och så här fungerar det ju när det är bra. Och om man tittar på hur det ser ut om man ritar det i en graf. Så här har vi då hur sockerhalten stiger. Och det är då kopplat till att man ser här hur insulin ökar med ökad sockerhalt i blodet, medan man har mest utsöndring av glukagon när sockerhalten är låg. Det kan dock notera också att när man får riktigt höga sockerhalter så stiger igen glukagonkoncentrationen som kommer ut från alfacellerna. Och då kommer vi då in på vad som händer när man får diabetes. Och det här är kanske sådant som ni redan känner till en del. Vad som händer med insulin. Så vid typ 1-diabetes så har man ju nästan inget alls insulin. Som vi också hörde Isabella berätta. Och otillräckligt med insulinproducerande betaceller.
Och det här det leder då till ett minskat upptag av socker i muskel och fettväv. Och också då till ett förhöjt blodsocker. När man har typ 2 diabetes istället så har man ju då insulinresistens i fettvävnaden. Och det här leder till att betacellerna måste producera mera insulin och frisätta mera insulin. Så att det blir liksom en feedback tillbaka till betacellerna producera mera insulin. Men i många fall så är det så att om det nu ska leda till diabetes så gör det genom att betacellerna inte klarar av det här. Man har defekter, till exempel genetiska variationer som vi kan höra om kanske senare. Och då förmår inte betacellerna att producera så mycket insulin som behövs för att man ska ta upp tillräckligt med glukos eller socker i fettväven. Och det här leder då till att blodsockernivån ökar. Det finns också varianter av typ 2-diabetes där man har defekt insulinsekretion från början och det då i sin tur leder till att man får förhöjt blodglukos. Vad händer då med glukagon? För det skulle vi ju inte glömma bort. Så glukagon har lite olika effekter när man har diabetes. Och det finns framförallt när man har typ 1-diabetes så förekommer att man när man tar insulininjektioner, och det har ni säkert mer erfarenhet än vad jag, för jag och så sjunker ju blodsockret väldigt drastiskt och då borde ju egentligen glukagonsekretionen komma igång och förhindra att det går ner till för låga nivåer så man kommer i någon form av kommer i koma. Men det sker dock inte om blodsockret går för nollt, utan det är så att glukagonsekretionen förmår inte att påverka den här processen, utan det är något fel i den regleringen som gör att det blir istället en förstärkt sänkning av blodsockernivån. Och detta är ju någonting som vi inte i nuläget vet så jättemycket om, men där mycket forskning just i nuläget pågår för att förstå vad som händer här. Men det som framförallt sker med glukagon både i typ 1 och typ 2 diabetes, det är att man har förhöjda blodsockernivåer och samtidigt har förhöjda nivåer av glukagon. Och då leder det i sin tur till att glukagonet då frigör en massa från lever samtidigt som du har högt glukos eller blodsocker på grund av att du har icke-fungerande betaceller. Så får du då en förstärkning av den förhöjda blodsockernivån. Vad kan man då göra åt det här? Jo, man har väl gjort en del försök än så länge på försöksstadiet, men man har prövat på att försöka injicera glukagon tillsammans med insulin för att se om man på så sätt kan få minska blodsockret så att det inte leder till för låga nivåer. Men framförallt så har man jobbat med att försöka minska glukagonsekretionen när den kommer upp till för höga nivåer på liksom andra sidan av den där kurvan jag missade mitt där. Och där har jag nu punktat 3 saker, varav ett som redan är nästan utfört. Och framförallt gäller de som har typ 2-diabetes. För det finns i tarmen ett hormon som heter GLP-1. Det utsöndras när vi äter och GLP-1 kan ha förmågan att stimulera insulinsekretion. Man har med hjälp av det här tagit fram analoger till GLP-1 och även hämmare till en molekyl som heter DPP-4 som är en molekyl som förhindrar eller som bryter ner GLP-1 i tarmen. Och använder man sig av de här så får man ju då ökad insulinsekretion. Men det som är riktigt bra med de här medicinerna också är att de samtidigt hämmar glukagonsekretionen. Och därmed förstärker att man får en lägre effekten. Det blir en bättre effekt och en lägre blodsocker. Eftersom man påverkar både insulin och glukagon omvänt och till skillnad från många andra, till exempel sulfonylurea som bara påverkar betaceller och insulinsekretion. Det finns andra fördelar med sulfonylurea ska jag säga. För det behövs till vissa typer av diabetes.
Sen pågår det också försök med att försöka hämma glukagonreceptorer och på så sätt minska utsöndring av leverns glykogen till socker ut i blodet och på så sätt ge lägre betaceller. Och det är på typ fas 1, fas 2 stadium, sådana molekyler som skulle kunna användas för att förhindra att blodsockernivåerna blir för höga på grund av att man har effekter av glukagon. Sen slutligen så finns det även arbete som pågår och som kanske är i linje med det som Isabella pratade om. Det finns arbete som pågår som är på forskningsstadiet där man tittar på att försöka förändra, kallas differentiera, alfaceller till betaceller. Och kan man göra det så vinner man ju mycket, för då kan man dels få nya betaceller samtidigt som man får färre alfaceller, det vill säga man får mer insulin och man får mindre glukagon och därmed så får man lägre blodsocker. Och det är det man vill uppnå. Och med det så vill jag bara sammanfatta och tacka för att ni kom hit och lyssnade. Och jag hoppas att take home message här ska vara att det är inte bara insulin som reglerar blodsocker utan även glukagon. Och det är viktigt att ha kontroll på båda två. Vi vet relativt mycket om hur insulin utsöndras och det har pågått forskning där under många år. Men jag och många med mig har även börjat titta på hur glukagon regleras. Och jag tror det är väldigt viktigt i den här komplexa regleringen att förstå bättre också hur glukagon regleras. Och kommer ni på någon fråga efteråt eller så vill jag också bara påminna om frågelådan som finns på diabetesportalen. Och den kan man gärna använda både för att skicka frågor direkt till mig eller till någon av de andra föreläsarna här. Tack så mycket.